Men 7-2 för tacken alltså. Gott. Ja, och tank är Texaco. Tex på ettan. Kvitteras. Man kan bara ställa in en tacken i taget, eller hur? Ja. Då föredrar jag nog fartyget och sen sätter vi bingo 5000. Sådär. Dun, dun, dun. Och så radar man här. Jag fick tacka. Så att du började taxa. Ja. Vilken katapult? Jag tar ettan. Kvitteras, då tar jag tvåan. Ah, och det hjälper ju om wheelchocks tas bort först. Chief, remove the wheelchocks. Copy. Wheelchocks are now removed. Går vi in eller? Det går bra, än så länge. Ska se bara. Strax klar. Tack så mycket. Så, då ska vi ställa upp oss också. Då, Nilifix, klara taxa. Och så ner med den. Jag tar katapult 4. Så stannar vi. Jag tar 3. Då vaktar jag tills ni har dragit och så tar jag någon vilken som helst kanske då. Den lär nog bli, vad heter det, någon av de förliga, ettan eller tvåan blir nog klar snart. Ja, tvåan håller på att förbereda sig just nu så. Ja just det, då vill de att man varvar upp motorerna lite. Klingar ut. Ja, ettan är redo att starta. Vänta, ge mig bara 2 sekunder så ska jag bara kolla så att allt är redo här. Yes, allt är redo här. Redo att starta när du är det. Ettan är ägg. Yes. Shooter ready. Stand by. Beep. Så. Tvåan är iväg. Ska vi se. Datalänk igång. Waypoint 2 vad. Det är iväg. Ni vet att ni har en sån här air-to-air waypoint nu eller? Som ni kan lägga in om ni vill. Ja, femman är vad var det som? Jajamän. Jag kommer nog passera ettan lite väl fort här. Jag ligger Mach 0,64. Ja, jag låg i 0,78 så. Det var lite väl fort. Går ni direkt mot tvåan eller? Ja. Vi får väl ha lite samband sen, en fil 1 och en fil 2, ifall någon över någon av oss har mål kvar. Uzi 1, splash bandit at bullseye 287 for 28 at 35,000. Jag går mot 2. Så, då ligger jag på 0,63 och låser frotten på det då. Nej, jag ligger så fort. Vilken höjd siktar vi på? Ja, jag bara klättrar lite. Jag tänkte 20 000 eller någonting innan
Ja, Harms går ju bättre på högre höjd så. Ja, precis. Fan, vart är det här nu då? Uzi 1, engaging bandit at bullseye 008 for 60 at 23,000. Ja, jakteskorten roar sig. Uzi 1, splash bandit at bullseye 008 for 60 at 23,000. Jag drar upp gasen lite granna. Vet du, yes. Då gör jag också det. Vad var ditt en mål, sa du? Waypoint 2. Alltså mål, målfart. Mach 08. Okej, okay. Låter bra. Min fartindikator håller på att gå igenom hangarfartygens serienummer just nu, så jag borde vara där snart. Jag har viss hjälp på er. Kanske 10 miles bakom. Och vi har nått 80-talet! Ja, jag passerade 80-talet. Jag är inne på mitten av 80-talet. 84 är bra, ett bra år. Vad baserar du det på? Ja, det var kom säkert någon bra film då. Då tänker jag bara protestera med att det bästa som någonsin hänt jorden kom 1987, så jag ökar till 87. Som att jag ska bromsa alltså. Nej. Så, 087. Verkar inte finnas särskilt många fientliga kontakter i luften också, vilket vi får vara smått tacksamma över. Jag är bara nöjd att jag är med så här far. Det är vi också. Det är vi också, precis. Det roliga var... Jag är bara glad att jag flyger. Tydligen var det något sånt här, vad heter det? Virtuellt minne som jag hade, som var inställt alldeles för lågt. Jag prövade hitta massa så olika trådar på hur man ska fixa krascha i DCS. Och sen dess har jag inte haft ett problem. Nej, men det är bra att höra. Jag försöker lura in en kompis i det här, så vi har flugit varenda kväll i veckan. Han har bara köpt Viggen, så att... Det passar fint. Jag har idéer för nästa kampanj, och Viggen är en del av det, så... Underbart. Vad avlossade du mot... Magnum 2? Någon av de sändarna som du stod... HK på. Jag svänger runt. Jag följer dig i svängen och så inväntar vi resultatet från din vapeninsats. Enfield 2, Magnum. Okej. Det verkar finnas några mindre sändare där nere också, men jag kan spara mina Harmström. Robot i luften, robotar i luften. Två robotar i luften. Snabbt, någon som har räckvidd på en horn. Jag har dragit mina två. Ja, det beror på uppåt en 20-30 på höjd. Okej. Försök ha lite is i magen innan sista går. En Hawksight har ju fyra olika radar, tror jag. En spaningsradar, två målradar och sen en speciell radar för lågflyg. Kvittera två träffar med dina Harms. Jag går in med mina Harms då. Nilfix, Magnum. Jag tänker bara slutföra en långsam sväng här och sen så går jag in på vad det nu är som finns kvar vid Hawksighten. Ja, gör det kan lätt. Vänta tills de har tystat SA6-an först. SA6 launch. Double tap defensive. Ja, jag missar. Ytterligare en robot från SA6-an är på gång. Kalla på det. De är inte nöjda på mig alltså. Borde de vara det? Vill ni att jag lobbar en harm mot SA6-an? Vision?
Ja. Du är mitt inne i SA6-ans område nu. Ja, jag märkte det. SA6-ans slocknade. Ja. Jag har ett mål klockan 12. Jag går Magnum på det. Sexan verkar vara utslagen. Yes. Shooter, Magnum. Okänd radar. 030. S. Vad har vi S för någonting? S:et har jag avfyrat mot. Så vill du inte om det riktigt ännu förrän vi ser om jag har förstört eller inte. Tur att de inte låste på mig. Jag tror att de låste på lite allt möjligt, ja. Ja, men jag har inte fått iväg någon, vad fan. Har du kört handoff och du har diamant på harmskärmen? Ja, just nu har jag ingenting att göra. Just det, när ni använder klusterbomber, kom ihåg att ni bara kan ställa in dem på en sak. Det är väldigt lätt att råka ställa in dem på flera inställningar samtidigt. Och då kommer de inte fällas. Jag har gjort det misstaget själv, så kom ihåg att kolla de inställningarna. Min harm är på väg mot målet. Men det är väl manual fusing, PRI, va? God verkan i målet. Manual fusing, CCIP brukar jag köra på, men det är individuellt vilket siktesläge man vill använda sig. Jag ser någon under mig, jag tror att det är Airfix. Det är en Hornet i alla fall. Så. Shuro registrerar nästan inga radarkontakter. Vänta, förlåt. Shuro kvitterar 2 S-radarkontakter, men de verkar vara längre bort. Ja, nej, det är bara här vid Waypoint 1 och 2 som vi är intresserade av. Okej, men då går jag in med klusterbomber mot målpunkten då. Om ingen har någonting att... Jag är på väg också. Manual fuse. Mode, CCIP. Double tab, 50 sekunder to release. Så. Nej, jag kör också CCIP och... Ja, just det. Finns det någon radar som fungerar fortfarande? Inte i målområdet. Inte som verkar vara påslagen i alla fall. Eller jag... Kom som sagt ihåg att inte slå på manual fuse och e-fuse samtidigt, för då hamnar programmen i osynk. Så tryck bara på program 2 så borde ni få upp... Nej, program 2 var inte rätt heller. Varför manual fuse? Det är väl bara att välja... Om e-fuse inte vill funka så får manuell fuse göra det helt enkelt. Jag har målet klockan 12. Ser bländer. Shooter rolling in. Så rullar ut MiG 29 Spike on the nose. Defensive. Nilifix rolling in. Altitude. Där, jag såg några klusterbomber detonera. Jag såg en luftvärnsrobot precis. Bomb i väg. God verkan i målet. Se till om ni... Jag har en harm över. Vänta, jag ser den primär målsajt. Jag verkar ha angripit fel målsajt, så... Jag går in mot rätt målsajt då. Airfix dyker. Pickle, pickle, pickle. Mina bomber är iväg. God verkan i målet. Fan. Shooter är... Har luftvärnsbeväpning och en harm kvar. Jag sticker upp på höjd så att vi inte har några förbannade manpads som skjuter efter mig.
fan, har jag bara duds hela vägen? Jävlar, jag blev precis missad av en manpad. Ja, det blev jag också. Jag såg ljusspåret där, men vi har också någon som går lågt och snabbt där, så får se. Jag ska få på radarvarningsskärmen och se vad det är som låser upp mig. Vi har 29 i området, verkar det som. Kanske en av två av dem. Radarn har tystnat i alla fall. Bränsle 7000, det är bra det. Var fan ställde man in höjden för den här spridningen? Där det står HT längst ner till vänster. Double tap off dry. Jag har en two ship okänd vektor 080. Kommer närmare. Jag håller ögonen på dem, men jag går inte ditåt så att säga. Men för helvete. IFF kriterar att målet är hostile, ungefär 60 nautiska bort. Är den på väg hitåt så svar kan ja. Ta ner den. Okej, okay, jag flyger ditåt och nedkämpar. Jag har tryckt på IFF-knappen två gånger nu bara, så om det... bäring. Jag har lärt mig. Fienden är nu bäring 0, 5, 7. Längst med kusten. Det ser ut som att vi har fyra launchers kvar på vårat mål, men att allt andra är förstört. Alla radar och sånt. QTS. Jag är bara lite orolig över att jag håller på att flyga in i annat luftvärn här, och det vill jag inte göra. Jag går air to air. Jag kommer att avfyra en av dem. Sen så kommer jag gå. Jag kommer att avfyra en slammer mot en av dem. Sen så tänker jag rusa åt, helt åt andra hållet. Därför att jag misstänker att det finns fientligt luftvärn här i området. Jag sticker härifrån. Jag lyckas inte låsa upp något. Jag har fortfarande inte klurat ut den här jävla radarn. Okej. Jag går ner lågt. Shooter Fox 3. Och som sagt, jag drar helsike så snabbt åt andra hållet. Så jag försöker lura dem mot dig, Airfix. Jag har den precis framför mig här, men jag får ingen... Jag har ingen visuellt på honom och jag har ingen... Jag vill bara inte flyga in över land. Jag misstänker att det finns luftvärnsbatterier där. Någonting pingar mig som bara, fan. Jag blir nedskjuten. Uppfattat, jag drar tillbaka mot flottgruppen. Det kan inte vara luftvärnsbatterierna, för de har vi ju tagit ut. Nillefix, undan manöver! Robot! Vi har en MiG-29 här. Jag blir nog nedskjuten av en IR-robot från... Jag ser honom. Jag har plockat en... Robot! Nillefix! Robot! Jag tar honom. Fox 2! Ah, fuck. Jag hämnades dig i alla fall. Det är bra. Shooter, gör det igen. Ah, satan. Det är två MiG-29 för mig alltså. Tror jag MiG-29 efter mig.
Ja. Fuck. Bränsle 5000. Heading to carrier borde väl vara... Vänta, vad är det där framför mig? Det är Mission, du är flight lead nu så du får se till att få med dig... Eller vad säger jag, shooter, du är flight lead nu så du får med dig vision om du ska någonstans. Yes. Vision, vart är din position? Nedskjuten. Satan. Vision, dra mot flottgruppen. Jag säger igen, dra mot flottgruppen. Jag är väster om dig. Jag fäller facklor som en galning här. Altitude. Kan någon lära mig den här jävla radarn? Jag blir fan tokig. Vi har ytterligare en MiG-29 i området, Vision, bara så att du vet om det. Han är på väg in bakom dig. Ja. Han är på väg ner i vattnet dessutom, ser det ut som. Nej, det är inte han. Jag vet inte om han är på väg mot mig eller Vision, men jag har honom on the nose. Han är bak, det är klockan 6. Jag ser honom. Vision. Ja. Ser du honom? Nej, jag ligger och saxar med honom just nu. Vill du att det ska gå mot carrier eller att det ska komma till dig? Gå mot mig om du ser mig. Jag har dessvärre slut på facklor så jag kan inte liksom göra så mycket åt det. Nej, men jag... Nej, jag kan inte skaka av honom utan din hjälp. Nej, men jag är på väg. Ni är som sagt väldigt nära. Fan, han måste... Han är in mot land från dig sett. Yes. Ja, han kommer lägga sig bakom mig nu, så det ska jag försöka att inte ska hända. Ah, fan också. Har ingen radarkontakt. Men ni är för nära just nu. Men jag vi är för nära. Du kommer se oss. Så gå sidewinders. Fan, jag har inte bränsle till att ligga och kurva så här. Men försök att dra honom söderut då. Så, jag har skakat av honom. Ja. Jag får en chans på det här. Vilken höjd har du ungefär? Vänta, jag har honom nu. Nu jävlar ska du få. Fick honom. Ja, han sköt ut sig. Vektor till båten, jag har ont om soppa. Vision, jag är precis nedanför dig. Jag stiger. 226 för 87. 226 för 87. Ja. Uppfattat. Det är bingo nu också, fan. Ja, jag ligger på 3000 bränsle så. 226 för 87. Gott. Vi slår shooter fence out. Picture is clear. Fence out. Det var lite kärning. Du har Texaco 217 för 47. Texaco är ett rent slöseri med bränsle när det kommer till mig. Jag har inte lärt mig lufttankning alls. Jag är faktum är att jag skulle betrakta mig som relativt usel på det. Vision, jag borde ligga framför dig just nu på ungefär 13 000. Ja, du ligger min klockan 1 ungefär. Jag ska försöka sakta ner lite så ska vi se. Använd datalänk så ser ni. Men jag undrar om... Vänta, fan. Här ser jag en hornet. Var observanta på att det är en del flygtrafik i området som är... är Harrier som kommer in. Jag ligger högt nu, eller hur? 300. Overhead Angels 2.5. State 1. Vilket kommando var för vi ta eller zon? Var det var allt F9 som var default, va? Ja, 300.
nu ligger jag väldigt högt här. Ja, du hamnar på platsen, men du har inte kommit åt de här... Nej, var fan hamnar jag i för ställe? Du hamnar på Tarava kanske? Nej, jag är på Lincoln. Jag ser... Nu kommer hela skiten här. Det kanske tog bara lite tag att ladda också. Jag är i alla fall på glide slope, så vi har det talandes för mig i alla fall. Det är gruppen, ja. Men det här kommer nog vara bort om vi tänker. Overhead angels 5.5. Stay 2.2. Aningen högt. Du ligger inte på glide slope i alla fall. Aningen högt. Något till vänster. Höger. Jag ligger till vänster. Får du fånga upp glide slope här. Gas. Oh, smooth! Jag är på däck. Du har lite vit färg på däcken nu, va? Världsklass. Precis. Ja, du har till parkeringen så Vision kan komma ner så fort som möjligt. Bingo. Ja, jag vet att jag har fuel low bitching Betty. Vi står på ett hangarfartyg, okej? Vad var det för BLC på fjärgen? 34. Det är så vanligt, okej. Ja, nu ska vi se, nu kommer in någon... Yes, jag ser honom. Ja. Och wave off på en gång. 310. Väldigt högt. Då ska vi ligga så här 450 någonting när man kommer in the groove, tror jag. Ja, men det kan gå. Ja. Nej, jag har ingen bränsle. Ta den! Du har den. Ta den. Du kommer. Den sitter. Ja då. Wire. Bra jobbat. Kul. Fick han tredje? Nej, första. Han fick första. Okej, var det första? Ja. Det är i alla fall den vajern som håller på att rulla tillbaks nu så. Det var första. Jag kvitterar första. Ja. Bäst du taxar ur vägen nu innan han så. Försök att inte rulla ner i vattnet också.